Ja, det är Knulin nu är han uppe på andra plats. Nu har vi här och så hoppar det ner lite och kommer tillbaka här. Värsta mannen är inte fram nu. Karlen. Första uppgången som lärotid. Nu är det Palmbad. Vänta lite på mig också. Vi har Ågryd, så har hon